Jag tycker det är jättebra. När vi har simmat med eleverna så har vi märkt att det är fler än vi anar som inte kan simma. Så vi fångar upp dem och de får extra undervisning. Så att förhoppningsvis alla kommer kunna simma. Att kunna simma kan kännas för många som en självklarhet. Men långt ifrån för alla. Jag har bott här i Sverige bara 4 år. Och så i mitt hemland så vi har inte tränat på simning eller sånt. Ja. Och så när jag kom jag kunde inte. Och sen i nian så blev det viktigast att det måste man simma. Och jag började träna nu. Det är ungefär 3% av eleverna som lämnar nian utan att kunna simma. Men det ska det bli ändring på. Skärpta regler säger nu att elever i sexan och nian helt enkelt inte får godkänt i idrott om de inte kan simma. Varför är det så viktigt att kunna simma? För mig är det betyg först. Man får, ja. Och alltså man behöver till när man går med kompisar och så, ibland de går simma och det skämmer om man inte kan. Nu har min man bestämt att religion och kultur inte är en ursäkt för att inte kunna simma. På vilket sätt har det varit en ursäkt innan? Alltså, enligt mina erfarenheter så är det att till exempel flickor med slöja och så har fått undgå det på grund av sådana saker. Nu har vi på vår skola att vi bokar tillfällen i en bassäng för tjejer där det är en kvinnlig simlärare och inga män involverade. Så där får de träna en gång i veckan nu. Och det tycker vi är väldigt positivt och det ställer sig eleverna också väldigt positivt till.